someone else want to buy this little here. Just 10 million bucks. Wow. Nej. Men ja, ska vi köra lite sånt här då? Jag tänkte köra några såna här tunndrickare. Heter det så? Det är såna här typ där laxas och sånt där som man inte kan. Man heter Hanna. Men vi får väl försöka. Jag har tittat på någon sida som det står på norska, spanska, danska, finska, svenska, engelska och allt sånt där. Okej, så nu kör vi. Vi börjar med här på svenska. Flyg, fula fluga. Flyg, fula fluga, flyg och den fula flugan flög. Nej, men ja, det tycker jag är så mycket. 7 sjösjuka sjömän skötte sig 7 undersköna sjuksköterskor på skeppet Shanghai. Alltså jag är jättebra på det här. Jag såg en såg och vart jag såg så såg jag bara såg vid det såg. Knut satt i en knut och knöt en knuten knut i knuten var knuten. Kvist fick kvast skaft, kvist fick kvast skaft. Kvist fick kvast skaft. Kvist fick kvast skaft, kvist fick kvast skaft, kvist fick kvast skaft. Jag kan inte. Ställ istället. Nej. Ställ istället. Låt Selma samla semlor, se så många semlor Selma samlar. 6 vaxade laxar i en vaxad laxas. Ska vi ha finska? Eller räckecken kisse. Vad bra jag är. Ja. Katsuiko kaktus. Tulan ja tulinen tuli. Talvela jutula. Jag kan ta in på danska. På tisdag kastus. Kanske en till. 5 floderbollar på ett blad floderbollar. Spanska då. Pablito clavo un clavito clavo pablito, tu clavito clavo pablito. Poquito, paquito, embarca, poquitas, compitas, en pocas paquetes. 3 trides, tragaban, digo en un trigal. Usted no nada, no tragia. De polos peludos, polos. Jag fattar inte varför det är så svårt. Cameron caramello. Rosa riso. Mi mamma me mima, io mimo a me mima. Något sånt. Okej, jag kanske kan få norska. 80 koppar popcorn. Det är torsk. Jag fattar inte varför det är så svårt. Pappakasse. Hade jag haft hatten, ja, jag hade haft, så hade jag haft en hatt jag ord. Du ska icke Kalle för Kalle. Ställ vad moren till Kalle kallar Kalle för Kalle. Ska du Kalle för Kalle heter egentligen Karl. Okej, på engelska då. Betty Boss a bit of butter, but a bit of butter, Betty Boss was bitter. So Betty Boss the butter bit of butter. Chelsea, oh my god, jag fick den jävla ryckningen i dagen.
He sells seashells on the seashore, and she sells seashells the she she sells she sells seashells on the seashore, and the seashells are seashells and shore. Big black bat fled black goat. What? I wish to wish to wish you wish to wish, but if you wish to wish to wish wishes, I won't wish to wish you wish to wish. Very well, Mr. William. Six slimy snakes nailed slimy. Visst är jag bra på sånt här? Ska vi se om det finns någon mer sida? Jag är bara ju så jävla bra på det. Allvarligt. Tycker ni inte att jag var bra? Okej, här hittar vi några. Barbros bror badade barbacka i Brasserbäck. Pappa hangar och pinkar. Ett pepparkorn i en kopparpanna. Två pepparkorn i en kopparpanna. Tre pepparkorn i en kopparpanna. Fyra pepparkorn i en kopparpanna. Fem kopparkorn i en kopparpanna. Sex kopparkorn i en kopparpanna. Sju kopparkorn i en kopparpanna. Åtta kopparkorn i en kopparpanna. Nio kopparkorn i en kopparpanna. 10 kopparkorn i en kopparpanna. Oh my god, jag är jättebra. Packa pappas kappsäck med 8 pepparkorn. 7 sjösjuka sjöman skjuttes av 17 Det här är någonting från norska på riktigt. Dorskkusten, maxkustar med fuxar och fuskar med dockskkusten. Flyg, fula fluga, flyg över Ålands hav, och den fula flugan flyg. Nej. Farfar långt. Nej, långt. Inte grä, långt. Jaha. Farfar får. Farfar får. Nej, får, inte får, lamm. Cecilia cyklar genom centrala Cypern, Kunisada cigarett och köpte cigaretter och citroner. Jag fattar inte det här, det är som jag inte förstår. Oh my god. Dessa dagar kan man inte kalla Kalle. Det borde heta Eppa. E-D-D-E-J-E-D-E-D-E. Alltså, okej. Du ser här, det kan hitta någon. 777 sjösjuka sjömän sköttes av 7 fotor Shanghai. Oh no, it's not answering. Alltså, jag hoppas ni har fortfarande och inte har brutit. För att det var kärn att se film med min dator. Alltså jag spelar in i min dator. Här är en boll förresten, jag gillar bara, jag vill bara ta av en sån här gummistånd. Okej, nu kom den. Här var en jävla virussida. Är ni kvar? Ja, men ska vi säga hejdå? Jag minns sagt så plastsaken och nej, nu svarade inte, men vad fan. Då säger jag min plastsak, min plastbit och min lilla boll. Hejdå. För idag. Och jag tänkte säga en till sak. Men då, imorgon ska jag på den. Jag bor i Borlänge och det finns det bara ett köpcentrum. Eller ja, en galleria. Men jag ser orange under den. Då kanske det kommer i alla fall. Då kanske det kommer
Haul heter det så? Haul? Jag tror det. Jag vet inte om man uttalar det. Men det är en haul-video imorgon. Men det jag köpt. Vi fick där alltså när vi slutade, vi fick typ 250 kronor från skolan eller vad man ska säga. Ja, och så får jag inget av mamma. Nej, hon är taskig mot mig. Ja. Och jag har inga pengar kvar som förut heller, så jag får väl nöja mig med 450, men det räcker rätt så mycket när man är på Polen, för det är rätt så billiga affärer där. Tycker jag i alla fall. Så ja, jag vet inte, jag måste kolla om sminkvideon från igår kom upp ens. Men den slagits upp. För att jag tror inte det. Men vi får väl hoppas att den gjorde det. Annars kanske ni såg ungefär hur, alltså ni såg väl hur jag såg ut när jag la upp den här videon sen. Till senare. Men ja, nu börjar min dator lagga, så vi slutar nu. Eller jag skiter igen. Jag måste lite det där, skiter igen. Just det, kolla, jag har haft lösnaglar. Så där har den gått bort på det fingret. Så det blir så här bara. Och så har tummen gått bort där. Men ja. Och jag hoppas att det blir bra ändå, men ja. Hej då, och så ses vi tomorrow. Bye bye. Och kom ihåg att gilla och prenumerera. Jag har fått nog med såna här saker nu. Prenumerera. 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 Så. Hej då. Vi ses imorgon.